Jag har tillbringat dagen ute i Årsta i Stockholm hos Menigo på deras färskvarucentral. Och alldeles i ett litet rum till den så har juryn för Matverk 2015 träffats. Och det är en marknadsjury och en gastronomisk jury som har tagit ställning till 20 olika produkter som har skickats in ifrån Sveriges olika hörn. Och bredvid mig så har jag Elisabeth Johansson som sitter i den gastronomiska juryn, som är konditor, kokboksförfattare och kock. Berätta lite hur dagen har varit. Det har varit fantastiskt spännande. Det är jätteroligt att se bredden på alla produkter som har kommit in, som vi har bedömt idag. Och kvaliteten framförallt. Jättespännande. Hur svårt har det varit att hitta favoriter? Man har ju sina favoriter så här i slutet på dagen. Men det är klart att det är jättesvårt. Det är mycket olika produkter att bedöma. Och det är många produkter. Väldigt jämn kvalitet. Men vi har lyckats luska fram lite favoriter här, det har vi. Det är ju otroligt spännande. Varken du eller jag eller någon annan kommer få reda på någonting förrän på finalen. Så det här blir väl spännande för dig också då? Ja, absolut. Vi är ju två bedömningsjurygrupper. Så vi har ju inte någon aning om vem som har vunnit idag. Så det är jättespännande att se, verkligen. Men jag hoppas att vi ses den 20 januari i Nyköping. Mm, absolut, det gör vi. Kul. Och för dig som vill veta vad som händer, vilken som vinner och vägen dit, följ oss på gastronomiskasamtal.se eller på Facebook.